Nous avons une salutation qui vient de Bruxelles. Et nous allons regarder cette salutation. Ça vient de Malin Björk de la partie gauche. Hej, jag heter Malin Björk och jag är EU-parlamentariker för Vänsterpartiet. Jag hade väldigt gärna velat delta i er konferens. Den är oerhört viktig. Det handlar om kvinnors rättigheter, det handlar om jämställdhet, det handlar om rättvisa. Och så jag vill bara skicka min hälsning till en framgångsrik konferens och hoppas att ni får jättebra möten och jättebra samtal. Och jag vet att ni också har riksdagsledamöter från Kongo. Vad fint att ni har kunnat ta er till Sverige och vara med i de här diskussionerna och debatterna. Jag tror att det är det här ökade utbytet mellan oss politiska företrädare, mellan er i ASOV som kan göra att vi får en mer jämställd och jämlik framtid. Därför har jag valt att kandidera till Stockholms kommunval för feministisk initiativ. Jag ser de här samhällsproblem som vi har. Rasismen och utanförskapet. C'est pour cela que j'ai choisi de mettre ma candidature au niveau communal dans le en tant que féministe initiative féminine. Vi på feministisk initiativ vill åstadkomma förändringar i samhället. Nous les initiatives féminines nous avons besoin de changement dans la société. Vi vill satsa på kvinnor som är utrikesfödda. Nous avons besoin de mettre beaucoup d'énergie aux femmes nées à l'étranger. Vi vill även skapa en stad som sätter barn och kvinnor och minoriteters rättigheter i fokus. Et nous voulons aussi mettre la femme et les minorités des enfants et les enfants et dans notre focus. Syftet är jämställdhet och inkludering i samhället. Et notre but est qu'on puisse être inclus dans la communauté. Vi på feministisk initiativ har styrt Stockholm under de senaste 4 åren i kommunen. Notre initiative féminine a dirigé Stockholm et la commune de Stockholm depuis 2014. Då har vi sett till att särskilt stöd till kvinnoföreningar ska satsas på och bland annat ASOV Stockholm har fått också ta del av den här insatsen. Et nous nous sommes dit que même à Sauve et nous autres, nous avons l'occasion de faire part de ces initiatives. När det blev ny styre i staden tog de bort de här stöden till föreningar. Mais on a perdu tout ce soutien quand on a changé le gouvernement. Om vi får makten tillbaka vill vi införa stöd till kvinnoföreningar igen. Si nous avons et nous trouvons le pouvoir aujourd'hui, nous voulons encore changer le droit de la femme. Vi vill stödja kvinnor och ge dem makt och inflytande och att deras förutsättningar stärks i samhället. Ja. Okej. Så vi vill kunna ge stöd och makt och inflytande och förstärka kvinnors situation. Nous voulons soutenir et donner le pouvoir à toutes les femmes, à toutes les femmes. Det gäller alla kvinnor, inte bara etniska svenska kvinnor. Kvinnor födda utomlands också har samma rättigheter som alla andra kvinnor i samhället. Ces droits c'est pour tout le monde, même les femmes suédoises et les femmes nées à l'étranger. Vi är också Sverige och Stockholms antirasistisk parti. Nous sommes aussi le parti d'antiracisme en Suède. Vi står upp för alla människors lika rättigheter och värde. Nous soutenons le droit de tout le monde. Stockholm. Le droit de partage de tout le monde. Vi är aktiva mot diskriminering och vi är antirasister. Nous sommes contre la discrimination et contre le racisme. Ja.
vi är emot rasismen som sagt, för rasismen är grunden till fattigdom och utanförskap. Parce que le racisme est la source de la pauvreté et d'être à côté de la société. Rasismen påverkar vår möjlighet till ett tryggt boende och tryggt jobb. Le racisme nous empêche d'avoir de maison et de travail. Det är vi som är kvinnor som är födda utanför Sveriges gränser som står längst bort ifrån arbetsmarknaden. C'est nous femmes qui sont nées à l'étranger qui se sent toujours à côté du pouvoir. Och vi inkluderas inte i samhället och har inte trygg ekonomi. Nous sommes exclus dans la communauté et nous n'avons pas aussi l'économie stable. Därför vill Feministisk initiativ satsa på långsiktiga och särskilda satsningar för kvinnor. C'est pour cela que nous voulons avoir des projets qui vont aider à la langue la femme et la femme. Det är också viktigt att fånga upp all kompetens och att utveckla de människorna och de kunskapen ska tas tillvara. C'est très important de mettre en développement ces projets et vi vill se flera stadsdelsmammor med egna erfarenheter. Nous voulons voir beaucoup de femmes avec leurs expériences. Det är vi som har drivit igenom förslaget om stadsdelsmammor. C'est nous qui a mis en action des utanförskap. Utanförskap. De femmes qui sont à côté à côté de grandes villes quoi, des grandes coins de villes. Stadsdelsmammor är människor som bor i stadsdelarna där de har egna erfarenheter och kan berätta om vad det finns och vägleda andra människor. Le maman dans de grandes villes, ce sont des mamans qui ont l'expérience et peuvent aussi expliquer, donner, expliquer leur façon de vivre aux autres. Det är likad metod där kvinnor stödjer andra kvinnor. C'est la méthode là où la femme appuie l'autre femme. Det är viktigt att ge stöd och sprida kunskap till kvinnor i deras bostadsområden. C'est très important de donner. Det behövs flera kvinnor som sprider kunskap till andra kvinnor där i deras bostadsområden. Ils ont besoin de beaucoup de femmes qui donnent de mêmes expériences dans leur coin là où ils habitent. Många kvinnor kan inte jobba och måste stanna för att vårda sina barn och fostra dem själva. De femmes ne peuvent pas travailler, ils restent à la maison entre eux de garder leurs enfants. Det finns inte tidiga former av stöd till ensamstående mammor. Il n'y a pas de aide pour les femmes seules. Feministisk initiativ vill införa mer stöd och praktisk hjälp till ensamstående. Feministisk initiativ vill ge mer stöd till ensamstående mammor och stärka dem i deras föräldraroll. Initiativ feminin vill donner du renfort aux femmes seules et les aider dans leur projet. För att ge stöd till barnen och möta deras behov. Pour donner des appuis aux enfants et leurs besoins. Jag beundrar Azov Stockholms livsviktiga arbete. Et je suis content pour le travail d'Azov qui est très important. Med att ge stöd till våldsutsatta tjejer och kvinnor med afrikansk ursprung. Là où ils aident nos jeunes filles avec le qui vient de l'Afrique, de source africaine. Att motverka alla former av våld och förtryck är kärnan för feministisk initiativspolitik. Att motverka alla former av våld och förtryck. Ils sont contre toutes les formes des actions de vold, de violence et förtryck. Violence, ouais. Det är våran kärna, det är en kärna i vår politik inom feministisk initiativ. C'est le but de notre politique de ne pas accepter la violence. Under de senaste fyra åren har det i Stockholm blivit svårare för kvinnor att lämna en våldsam relation. Pendant ces 4 ans, Stockholm avait passé la difficulté
våldsamt. Ça a été difficile aux femmes de Stockholm de laisser de surpasser la violence. På grund av bostadspolitiken som har blivit sämre. Et à cause de leur de la politique de maison sociale, de social. Bostadsfrågan är helt centralt i arbetet mot våld. La question des maisons sociales, c'est une question qui est au centre. Därför vill vi som enda parti i Stockholm införa en bostadsgaranti för våldsutsatta kvinnor och deras barn. C'est pour cela que nous sommes le seul parti qui veut que qu'on puisse avoir la garantie des maisons sociales et pour les femmes dans des coins délaissés. Ingen ska behöva välja mellan att bo på gatan eller att bo kvar i en våldsam situation. Personne n'a le droit de vivre dans les endroits qui vit des violences et dans des familles des violences. Vi vill också vara emot och ha kamp om hedersrelaterade våld och förtryck. Nous sommes aussi contre des conflits de familles. Genom att utbilda och berätta i skolorna om våldsutsatthet och hedersrelaterat våld. Et là, cela se fait en parlant dans des écoles. Vi vill att socialtjänsten ska ha kunskap om hedersrelaterade våld. Nous avons besoin de voir que nos systèmes sociaux aient beaucoup de connaissances sur le point des conflits familiaux. Vi vill att det ska finnas våldsförebyggande undervisning i skolorna. Et nous avons besoin de voir des études contre la violence dans nos écoles. Stärkt och långsiktigt. Les femmes dans de telles situations. Feministisk initiativ vill bygga politik där skola, socialtjänst och ideella organisationer samspelar och hjälps åt. La politique de féministe initiative féminine est de voir que les écoles et les systèmes sociaux et les organisations travaillent ensemble. Att bygga ett Stockholm som ett tryggt stad för alla medborgare är högst på agendan. Et construire le Stockholm ensemble comme un endroit de sécurité. Vi är medvetna att politiker har svikit utrikesfödda kvinnor. Nous savons aussi que la politique a déçu beaucoup de femmes nées à l'étranger. Därför politiken behöver en ny start. Et c'est pour cela que nous croyons que la politique a besoin de recommencer. En ny kraft som står upp för alla i vårt samhälle. Une force nouvelle dans notre communauté. Inte bara de som är födda här. Pas seulement pour les femmes nées ici en Suède. Feministisk initiativ är en ny start och en ny kraft. Et l'initiative féminine, c'est une force nouvelle et puis une ville nouvelle. Tillsammans med er sätter vi makten i kvinnors händer. Ensemble, nous pouvons mettre la force dans le main de la femme. Tack så mycket för att ni lyssnade på mig. Merci de m'avoir écouté. Tack så jättemycket. Jag hoppas att vi tar anteckningar.